Lite svårt att styra nu. Så. Det här med det inbyggda grafikkortet då på processorn, så det är inget annat. Kan det vara? Ska vi kolla afterburner då? Jag skriver. Grafik. Nej. Svår. Jag tror det är maxat faktiskt. Nu ska jag. Och medium. Superduper V-synk off. Antinalyzing off. Så vill du se bio sen, sa du. Det här är jävligt nice att köra med. Moderkortet gillar inte när det är 100, 133 är bäst. Vad är det mer?
Och så är det PCI Express 4 såklart på både grafikkortsporten och NVMe:n.